Jag har faktiskt hållit på med fågelskådning väldigt, väldigt länge. Jag började när jag gick på mellanstadiet, när jag kanske var 10-11 år någonting, i Småland, där jag växte upp i skogen. Jag hade en lärare som hette Douglas som var fågelskådare, och jag fick åka med honom till skolan. Och då blev jag intresserad av det. Så sen har jag hållit på faktiskt hela tiden sedan dess. Och jag är nog fågelskådare för att det är ungefär som att spela spel. Man kliver in i en annan värld och sen så glömmer man bort precis allting annat. Och det är liksom, det är så otroligt avkopplande att bara vara i fåglarnas värld ett tag liksom. Mm.